Jag tror hellre på Thomas Eldon, jag tror han kommer att fixa sig. Han är inget fett då. Ekenberg här. Är han duktig Ekenberg? Ja, jätteduktig. Jag tror att han vinner. Jag tränade med honom i 2 år, han var i Stockholm i 2 år. Vart är han nu då? Och Färja. Han flyttade ut dit. Han är så jävla snabb. Thank you.
det här. Ja, ser bra ut. Nu har du det här. Är det 40 sekunder kvar? 20 sekunder kvar. 20 är det. 20 sekunder. Fan. Kom igen Elling, det här fixar du. Ja, Elling. Nej, Rinne Vasa. Stryp på dem. Kom igen. Gött. Tiden går. 7 sekunder. Lysande. Fan, stark han var den här matchen. Stabil. Arieling, Isfobomen in this final, in blue, here, won the Nordic Championships back in 1994 and 1996. He won the Swedish Championships for veterans 2015. He is Thomas Elding. Thomas! Ja! Hals och kravacke!